Det här är UR. Phnom Penh, Kambodja 1978. Ögonbindeln lossas från Manats ögon. Han blinkar flera gånger. Framför honom ett stort rum. En svart griffeltavla på väggen. Ta av dig kläderna. En arg vakt skriker åt honom. Tyvärr har jag inga underkläder på mig, svarar Van. Vaktens ton är hård, intensiv. Han insisterar. Van Natt tar av sig allt han har på kroppen. Vad har han för val? Det stora rummet är isande kallt. Där finns också andra fångar. Smala, bleka. En del nakna som honom själv. Alla är fastlåsta med järnbojor runt anklarna. Van ser på sina egna darrande stela ben. Också han är fastlåst. Det finns ingenstans att fly. Inte ens i tanken. En isande vind blåser in genom fönstret. Van lägger armarna om knäna och försöker värma sin frusna, såriga kropp. Det här är den första natten av många i det ökända S21-fängelset. Jag heter Siri von Malmborg och du lyssnar på Kunskapsverket, en podd av Filt för UR. I det här avsnittet berättar vi om den kambodjanska konstnären Van Natt. Han levde under Pol Pot och Röda Khmerernas styre i Kambodja, när många av landets invånare blev brutalt mördade, torterade och fängslade. Det här är historien om att överleva det värsta. Men vi tar det från början. Battambang, Kambodja 1969. Konstnären Van Natt står i sin ateljé. Det är en sån där dag när ljuset faller in perfekt. Han målar sida vid sida med sina kollegor. Just nu jobbar Van med en affisch som ska föreställa den kambodjanska kungen. Affischen ska sättas upp för att välkomna när kungen och hans följeslagare kommer på besök. Van ser sig om i ateljén. Lukten från färgen fyller honom. Ljuset strilar in. Det här är det liv han alltid drömt om. Äntligen får han jobba med det han fantiserat om sedan han var liten. Det krävdes mod och beslutsamhet för att våga satsa på livet som konstnär. Men det går bra nu. Han har egen firma, flera delägare. Familjen får mat på bordet. Van njuter när han drar in den sträva doften av färg i näsborrarna. Arbetsdagen börjar närma sig sitt slut och Van ställer i ordning penslarna och färgerna. Målningen kommer vara färdig om några dagar. Han cyklar genom staden. Korsar en bro där kvällsljuset reflekteras som en spegel. Tankarna är lätta. Han undrar hur hans frus dag har varit. Ifall tavlans kontraster är för starka. Kanske borde familjen gå över till hans bror senare på kvällen. Det är en vanlig dag. När Van cyklar hem genom staden tittar han upp mot kokosnötterna som hänger tungt på palmerna. Han vet inte att allt snart kommer att förändras i grunden. Att vanliga dagar blir ett minne att hålla fast vid när mörkret sträcker sig allt längre in i hans värld. De följande åren kommer att bli de värsta i Van Natts liv och i hela Kambodjas historia. Det som sker i Kambodja längre fram under 1970-talet är en av de grymmaste delarna av den moderna historien. Ja, det finns verkligen många delar i både Van Natt och i Kambodjas historia som är extremt tunga. Och vi ska också prata mer om vad exakt det är och vad det är som händer i landet och varför. Men först så vill jag bara presentera Elisabeth Enneberg, lärare i historia, som är min andra hälft här i Kunskapsverket. Tack för att du är här. Tack för att jag får vara här, Siri. Det här inslaget, när det utspelar sig, så är det någon gång på 60-talet. Och hur är läget i Kambodja under 60-talet? Först och främst är Kambodja under 60-talet en ganska nybildad nation. De har precis slagit sig fria efter att ha varit ockuperade av Japan under andra världskriget. Men sen är det så att i grannlandet Vietnam så pågår Vietnamkriget. Och under 60-talet så påverkas även Kambodja av det här. Bland annat genom att USA genomför bombningar av områdena. Och många av de bomberna faller över Kambodja. Okej, så att det, Vietnamkriget, det som händer i Vietnamkriget, det på något sätt
ger också konsekvenser för Kambodja. Ja, exakt. Och de har ganska gemensam historia, Vietnam och Kambodja, längre tillbaka i tiden också. Och om vi benar ut lite mer, vad hände sen 1970 och framåt? Man kan säga att från 1970 till 1975 så styrs Kambodja av en ledare med hjälp av USA. Kortfattat kan man säga det så. Okej. Okay. Och därefter då, 1975, vad händer då? Då förändras läget helt och då är det en gerillagrupp som kallas för Röda Khmererna som istället tar makten. Och vilka är de Röda Khmererna? Röda Khmererna är en organisation som först och främst är kommunistisk. Och det är just en gerillaorganisation, alltså att de är i opposition mot de som styr. Och de vill fort omvandla Kambodja till ett kommunistiskt land. Vem är det som styr? Ledaren över Röda Khmererna heter Pol Pot. Det är en lång natt 1977. Oxkärran skramlar under vann när den åker i det kompakta mörkret. Bojorna sker in i huden runt handlederna. Vann har ingen aning om vart han är på väg. Tusen tankar snurrar i huvudet. De har frågat honom vad hans brott är. Han svarar att han inte vet. Han har själv ingen aning om vad de pratar om. Han har aldrig begått något brott. Trots det har Vann en stark känsla av att det här inte kommer sluta väl. De senaste åren har varit som en lång nedåtgående spiral. Inbördeskrig, en störtad monarki, ett land i spillror. Vann minns att han tänkte att ett liv i krig är som att leva på en planet utan sol. Men det var innan han visste vad som kom efteråt. Numera är det nattsvart. Numera är Röda Khmererna vid makten. Vann har tvingats lämna sin hemstad. By efter by har tömts på människor. Och Vann har slutat måla. Konstnärsdrömmen är avlägsen nu. Han har huggit ved istället. Begravt människor som dött av svält. Trots det anar Vann att det är nu den riktiga mardrömmen börjar. Oxkärran skramlar i natten. Han önskar att han fått säga hej då till sin fru på riktigt. Att han visste vart han är på väg. Rädslan gnager. Kärran stannar. Skräcken ilar i hela kroppen. Det är nu jag dör, tänker Vannat. Han leds in i en fängelsesal. Innan har han fotograferats och registrerats. Varför vet han inte. Den natten sover han fastkedjad. Vaknar med tankarna på sin familj. Sin 5 månaders gamla bebis. Som kanske aldrig kommer att se sin pappa igen. Han förs till ett nytt hus. Det finns andra fångar i rummet. Ansikten han känner igen. 2 män kommer in beväpnade med varsin AK-47. Vem är Natt? Frågar de. Ja, det är jag, svarar Vann. Allting rasar samman. Hela kroppen skälver. De binder hans händer och för honom in i skogen. Nu är det slut, tänker Vann. Det är här de skjuter mig. Men istället knuffas han in i ett litet tegelhus. När lampan tänds ser Vann metallbultar, batonger, piskor som hänger på väggarna. Sätt dig, säger en försledare. Under stolen syns färska blodfläckar. Förhörsledaren beordrar gång på gång att Vann ska erkänna vad han gjort. Han svarar gång på gång att han inte vet. Till slut knyter förhörsledaren en elektrisk tråd runt Vanns kropp. Man har rapporterat att du uppviglat människor att protestera mot regeringen. Jag vet inte vad du pratar om, kamrat, svarar Vann. Den elektriska tråden runt kroppen ansluts till el. Kommer du ihåg nu då? Vann hör den hårda rösten. Sen blir allt svart. Det som Vannat utsätts för här var väldigt vanligt under Röda Khmerernas styre. Att man torterade och arresterade helt oskyldiga människor. Ja, vi har ju här inslaget hur Vannat som inte begått något brott och heller inte har någon aning om varför han ens är arresterad bara fängslas över en natt. Varför gör regimen så? Den här regimen har en kampanj som går ut på att ta bort alla som på något sätt kan förstås som ett hot mot deras styre. Och som man förstår av det här så är det i stort sett alla människor som inte redan är liksom engagerade i Röda Khmererna i stort sett. Det låter otroligt grymt. Och det var otroligt grymt.
Och vad är det som har hänt i Kambodja under tiden? Varför har det blivit så här? Det är ju att röda khmererna har tagit över och vill så fort som möjligt få en effektiv kommunistisk stat. Så de beordrar var folk ska jobba. De tömmer hela städer för att säga städer, där tjänar vi ingenting. Alla måste ut på jordbruket och jobba. Så att de försöker under en jättekort period bara göra om hela landet. Det ökända S21-fängelset Kambodja 1978. Vanat stryker penseln mot duken. Mitt i den här kalla fängelsemiljön, där skriken från fångarna ljuder dag och natt, målar han ett porträtt för att behålla livet. Målningen föreställer en man han aldrig hört talas om innan, Pol Pot. Han är tydligen Röda khmerernas ledare, landets regeringschef. Vanat målar efter ett fotografi. Han granskar Pol Pots drag. Hur kan ett ansikte vara så milt när personens handlingar är så grymma? Van målar noggrant. Han vet att varje penseldrag räknas. Hela hans öde hänger på den här målningen. Han har fått den här uppgiften därför att vakterna tagit reda på att han målar. De vill ha porträtt på sin ledare. Och Vanat har nu chans att visa vad han går för. Här i fängelset kan Vanat knappt tänka. Det är som att förmågan att föreställa sig livet försvunnit. Kanske är det grymheten som suddar ut allt. Ibland kommer ögonblicksbilder ändå. Fängelserummet där han suttit med utstickande reben. Hur van innan han hamnade här vid målningen. Inte fick något vatten, ingen sömn. Hur kroppen fylldes av skabb och löss. Han vet att många är kvar på samma plats fortfarande. Hur hans medfångare fortsätter att torteras och svälta ihjäl. Men nu, för att Vanat är konstnär, har han plötsligt rena kläder och mat. En plats att sova. Allt därför att han ska måla porträtt av Pol Pot. Misslyckas han, skickas han tillbaka till fängelserummet. Lyckas han, får han behålla livet. Han tittar ut genom fönstret. Han ser magra, såriga fångar med rep runt halsen föras iväg av vakter. Precis så var hans första tid på S21 också. Han ser på kokospalmen utanför fönstret med stora kokosnötter. Minns hur gärna han hade velat äta dem. Svälten är fortfarande verklighet för många. Vans pensel går över duken. Nu står han här istället. Han har gott om mat, men bara så länge han målar. För skriken från de torterade fångarna fortsätter läcka in i verkstaden. Ibland hörs skotten från de som dödas. Dagarna förflyter så här. Arbetstiden är från 6 på morgonen till midnatt. Van vet inte hur länge han blir kvar här. Ifall hans målningar kommer rädda livet på honom. Eller ifall han blir en av alla de som dödas på fälten och läggs på hög. Under de här åren som Vanat är fängslad är det extremt många kambodjaner som dödas. Bland annat på de så kallade dödens fält där människor mördas och begravs runt om i landet. Och Vanat, han överlever ju också en massa hemskheter, tortyr, fängelse, svält och så vidare. Och han är ju placerad i ett väldigt ökänt fängelse. Vad är det för slags fängelse? Det benämns av Röda khmererna som ett sorts omskolningscentrum där alla som kommer dit ska bli tvingade till hårt arbete så att de sen ska komma ut med vad de tycker är rätt åsikter. Men i praktiken är det så att de som kommer till S21 får ett sorts förlängt dödsstraff i stort sett. De blir torterade, de arbetar ihjäl sig, de får inte mat. Så att det är som, du får ett dödsstraff fast det är utdraget på lång tid. Så du vet någonstans att du ska dö, men du måste bara genomliva en massa hemskheter på vägen dit. Ja, och bli torterad och tvingad att svara på vad du har gjort för brott när du faktiskt inte har gjort något brott. Och hur kan Vanat överleva allt det här? Han har ju då turen att han är konstnär. Och Pol Pot vill ha konstnärer som kan måla hans porträtt. Så det blir hans räddning. Så han är tillsammans med 6 andra, tror jag, de enda som alltså, så kommer levande ur det här S21. Och samtidigt som Vanat sitter i S21-fängelset, han målar porträtt, vad händer utanför fängelsets murar i Kambodja? I slutet på 1970-talet så går Vietnam in i Kambodja så att Röda khmererna till slut förlorar sitt styre. En januari morgon vaknar Van i S21-fängelset av att larmen tjuter.
Fängelset är nu nästan tömt på folk. Skriken från fångarna har upphört. Det är tyst, förutom ljudet från kanonerna utanför. Pol Pots regim har börjat krackelera. Han har allt svårare att hålla fast vid makten. Men det vet inte Van ännu. Konstnär, in i verkstaden! Van knuffas in i rummet där han målar tillsammans med sina kollegor. Ljudet från de smattrande vapnen utanför läcker in. Ingen säger ett ord. Det är januari och tillsammans med de andra i verkstaden och med några vakter flyr han fängelset. Flyr genom risfält där han på håll ser hur bomber och granater exploderar som rostade popcorn över Phnom Penh. Van Nutt blir en av 7 som överlever S21. Han överlever därför att han kan måla. Konsten som en gång var hans stora dröm blir hans livboj. Till slut återvänder Van hem. Hans hus är borta, men i skuggan av ett tamarindträd på en veranda får han återse sin fru igen. Hon känner knappt igen honom. Han är så förändrad. De håller varandra länge i skymningsljuset. Deras barn har dött i de fruktansvärda förhållandena. Deras land är i spillror och minnet av en vardag är som ett vackert fotografi någon rivit mitt i tu. Men trots allt kommer Van Nutt att fortsätta måla. Han kommer måla allt det han varit med om. Och på museum runt om i världen finns tavlor som bearbetar det värsta. Cirka 1,7 miljoner personer dör i Kambodja under Röda Khmerernas styre. Människor torteras, mördas, mängder av barn blir föräldralösa. Och Pol Pot fråntas delvis makten över landet 1979. Men Elisabeth, Pol Pots regering faller ju inte över en natt. Nej, det gör de inte. Och Röda Khmererna finns kvar som en makt långt in på 1990-talet. Och det är till och med så sent som, jag tror att det är 2008, som människor ställs till svar för de hemska handlingarna de har gjort under den här tiden. Så att det pågår långt längre fram i tiden. Kambodja är ju ett land med många trauman att bearbeta. Och vad gäller Van Nutts historia så återvänder han senare till det här S21-fängelset som vi har pratat om och som nämns i inslagen efter att det är fallit och tömts och allt. Och han hjälper till att bygga om lokalerna till ett folkmordmuseum som finns i Kambodja idag. Han har också skrivit en självbiografi om allt som hänt. Och som Elisabeth nämnde så ställs de röda khmererna så småningom till svars och Van Nutt är en av dem som 30 år efter att det hände vittnar om skräckväldet. Van Nutt fortsätter att måla och hans målande blir med tiden ett sätt att bearbeta det han varit med om. När han genom sin konst berättar om det som hände i fängelset blir hans målande ett sätt för honom att bearbeta sina hemska minnen. En som också använder målandet som en slags egen terapi är konstnären Lovisa Lindgren. Konsten har varit viktig för mig på så sätt att jag har bearbetat väldigt mycket sorg på olika sätt och beroende på vad jag målar så bearbetar jag olika saker. Det kan vara en pågående frustration, en pågående, alltså någonting sånt som jag lever i just nu, som jag bearbetar. Och då, när jag då målar, så kommer den där känslan ut och jag kan inte alltid sätta finger på vad det är jag känner. Så på så sätt så analyserar jag min målning efteråt och försöker förstå min egen känsla, vad det är jag känner när jag målar. På så sätt kan jag hitta mig själv igen. Varje tavla blir ju en historia och för varje tavla som jag gör som också är någonting taget ur mitt liv som har varit jobbigt. Så när den är klar så då har jag också gått vidare från det. Och då har jag fortfarande ett minne kvar att det där har jag tagit mig igenom, det där har jag klarat. Så att mina målningar handlar ju mycket om en styrka. Och det är väl det mina målningar påminner mig om. Att jag har en styrka i mig.
Det där var 28-åriga Lovisa Lindgren som är konstnär. Och nu har vi kommit fram till slutet av dagens program. Tusen tack Elisabeth för att du var med och svarade på alla frågor om det här ganska tunga ämnet ändå. Tack så mycket för att jag fick vara med. Vi som gör Kunskapsverket, en podd för UR, är Olivia Sandell, Alice Löv och jag själv, Siri von Malmborg. Tack för att ni har varit med och lyssnat. Det här är UR.